Jag lärde mig oerhört mycket i Norrköping. Svårt att sätta fingret på. Men en sån här teater lever på samspel. Att inte det förekommer stjärnspel. Ja, det var på Östgötateatern i Norrköping som Sven Wollter fick sin första fasta anställning 1961. På scenen gjorde han roller i pjäser som Så tuktas en hustyrann, Se ditt rätta jag och Andorra. Jag minns ett gott kamratskap. Naturligtvis först och främst. Men det uppstår det nästan alltid på bra teatrar där det är god känsla för varandra. Nu är han inne i repetitionsarbetet inför premiären av Swedenhjälms den 12 april. Sen är det två uppsättningar kvar i landet innan han gör sorti från scenerna. Under tiden i Norrköping har han också hunnit sätta upp en stödkabaré för hemlösa. För att ha många järn i elden är ett sätt att hålla sig på topp. Den där drivkraften och den en slags barnslig nyfikenhet. Det är någonting som vi skådespelare ska odla. Känns det nu som att cirkeln sluts? Ja, jag tycker det är ett roligt uttryck. Det är ett arbetsliv och förr eller senare, liksom livet överhuvudtaget, så måste ha slut, va? Och jag vill inte hamna i ett läge att de drar mig väck från scenen. Jag ska gå på egna ben och med klart huvud.